Hej och välkommen tillbaka. Några spridningsmått skulle jag gå igenom den här gången. Det är jag som är Nika Agrian. Det ingår i matte 2b, matte 2c och matte 2b CVUX. I en observation, det finns olika behov eller olika verktyg hur man analyserar den. Den som vi har gått igenom hittills är att hitta var ligger ungefär genomsnitt eller typvärde eller medianen. Var ligger de? Men den säger inte till oss hur spred är observationerna. Hur stor spridning är deras svar till exempel. Er en bok har använt den här exempel. Jag tycker att den är jättebra. Om man tittar på Erik och Majas resultat, de har lagt här nu, de har gjort ordning där från minst till högst då. Där är 3, sen är minst, eller 2 till och med. Sen 3, 2 stycken där. Och sen så, som ni ser nu, de har gjort den här, prickat Eriks och Majas också har de prickat. Om man tittar på deras, om jag skulle kunna ta fram en. Så Erik här, om jag tittar på Erik så har jag 2 och sen 2 stycken 3. Här är den nu, 2. Sen har vi 6, har vi 8, där har vi 8. Sen har vi 14, nej 12 först, och sen har vi 14, 12, 14, och sen har vi 15, sen har vi 17, och sen har vi 20 sist. Och det ska vara 10 pilar, så det är deras, om det är 10, dividerat med 2. Där är ju med 1 där. Det blir 11 då, dividerar med 2. Det ska vara 5,5. Till platsen då. 5,5 till platsen. Det betyder första platsen, andra, tredje, fjärde, femte. Mellan 10 och 8 och 10, 12 här då. Däremellan då. Så om jag tittar på den. 8 plus 12 är 20. Dividerat med 2. Då har jag 10. Så jag, för Erik så har jag 10. Om vi tittar också för Maja. Så har vi den högsta. Den lägsta är 8. 2 stycken. Nej, kanske inte det. 7 är det lägsta. Och 2 stycken 8. Så här är vi nu. Sen vi har 9. Och sen har vi 2 stycken 10. Och sen 11. 10 där. Sen 2 stycken 12. Och sen 2 stycken 13. Så har jag 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 också. Så om jag tittar på 5,5 platsen. 1, 2, 3, 4, 5,5 där. Så har jag också 20 dividerat med 2. Så min också är medianen på för Maja är också 10. Så har jag, om jag ska bara titta på medianen. Så den säger, de är lika. De är lika duktiga. Men det handlar om att kasta pil. Så om jag ska analysera den här nu genom att pricka dem i tallinje så här, så ser jag att Erik är lite osäker på sin skicklighet på grund av den här spridningen. Det sprids för mycket. Maja däremot är lite tätare, så den sprider inte lika mycket. Och ett test för det, och ibland behöver man inte visa, ett test för det är variationsbredd. Så variationsbredd för
Erik är det. Har vi den högsta som är 20 och den minsta som är 2. Det är också, det är 18. För Maja är det. Har vi 13 minus 7 och det är 6. Så ser vi att Majas variation, alltså det tätare, så kan jag säga det att även på det här testet kan jag säga att Maja är skickligare, lite mer konstant kompetent på sin. Erik är lite mer sådär. Ibland ingenting, ibland går jättebra 20. Men Maja har han sin, inte kanske så duktig, kan inte pricka 20, men konsistent är hon, inte han. Förlåt mig om jag säger så. Och ett till sätt att räkna, den som heter kvartil. Hur räknar man det? Så här, om ni tittar här, dela in materialet i 2/2 med hjälp av medianen. Så har vi den här första, så har vi 10 plus 1 dividerat med 2, så har vi 5,5 platsen. Där är medianen. Så vet jag att det finns, eller, det finns 5 till båda då. Båda. Därför det är 5,5 platsen. Så har jag 5 till båda. Så om jag tar kvartilna då, så har jag 5. Och därmed 1. Dividerat med 2. Det här är det första kvartilet. Vi brukar säga Q1. Så har jag den tredje platsen. Så min första kvartil är den tredje platsen. Och sen den andra är har jag. Där också. Från kvartilet då, från femte platsen, så det måste vara den åttonde platsen. Hur man... Så man tittar på tredje platsen från medianen, eller andra kvartilet, 1, 2, 3. Och då tittar man här, 1, 2, 3. Den tredje kvartalet måste vara åttonde platsen. Så, som ni ser nu, är att variationen mellan dem också är jättestor. 15 och 3. Och sen 12 och 8. Det är jätteliten. Och då kan man använda kvartilavståndet. Alltså Eriks resultat är 12, jättehög. Och Majas resultat är 4. Det är inte så hög. Så det var bra. Lådagrammet är bara för att berätta hur den ser ut, vilken av dem är tätare. Egentligen det ser ut så här. Så här också. Men vill man göra ordning så att det är på diagram, så man kan använda lådagrammet då. Hur man gör det, så tar man först rita det första, det medianen. Alltså första kvartil och den övre kvartilet eller tredje kvartil. Då gör man en låda av dem. Det är bara den som ni ska göra låda. Den där, vad heter linjen där, det visar från det första till det minsta. Och från det tredje eller övre kvartalet till det max. Om det är tätare så blir det mindre där, som ni ser för Majas resultat. Jag ska gå igenom hur man gör det i de exempel som Erland Bok gav i nästa del av den här genomgången.